Här står jag med Sofia Gydemo och vi har plockat fram en del böcker som karaktäriserar det här med barnämnesord. För det är någonting som vi tittar på särskilt i bokprovning 2020. Och bokprovningen är ju väl kopplad med de barnämnesord som vi sätter på barnböckerna. Så Sofia, kan du berätta lite grann om det här med barnämnesorden? Mm. Vad är det för någonting? Ja, väldigt kort då. Barnämnesord är ord som man förser böckerna med i bibliotekskatalogen eller när man liksom katalogiserar en bok. Och de här orden finns sen då sökbara i bibliotekskatalogerna runt om i Sverige. Så att om man vill ha en bok om leka tre till exempel, då finns det som ett barnämnesord och då sätts det på böckerna som handlar om leka tre, och om någon då i någon stad vill söka fram det så kan de söka i bibliotekskatalogen. Kan du ge några exempel på ord som gavs till böcker 2019? Ja, några nya ord. Några nya ord, ja. Ja, vi antar ju nya ämnesord varje år. Det finns ju liksom ett gäng ord sen bakåt i tiden, sen 2000 började man med det här. Men 2019 då tog vi till exempel cheerleading. Det kom en bok som heter Vi är superstars. Vi hade faktiskt cheerleaders först, men cheerleading är ju då en sport och vi har tyckte då att vi skulle ändra cheerleaders till just cheerleading, så det blev ett nytt ord. Sen har vi till exempel sett en hel del böcker om funktionsnedsättningar. Och vi har ord som funktionsnedsättning till exempel, men också att man kan sätta ord som mer ringar in vad det är för slags funktionsnedsättning. Och här har vi mamma känguru, och som du ser här så har ju mamman då benproteser. Och då tog vi ämnesordet proteser. Det är inte så vanligt att vi tar till exempel tidsspecifika ämnesord, men det kom faktiskt två böcker 2019, Blod i gruset och den här uppe ser man ju hela Kiruna, som fick då tidsspecifika ämnesord. Den här uppe ser man ju hela Kiruna fick gruvstrejken i Malmfälten 1969-1970. Och Blod i gruset, den utspelar sig bland annat, eller den handlar om, ska jag säga, skotten i Ådalen 1931. Så den fick Ådalshändelserna 1931. Ja, och om man vill veta mer om det här med barnämnesorden och koppla det till 2019 års utgivning så kan man också höra på en föreläsning, eller hur? Ja, det är jag och Kajsa Bäckius som håller en föreläsning i årets bokprovning. Plast, vad heter den nu? Plast, queer och cheerleading heter den. Ja. Tack! Tack!